Hej hörni och välkomna till en ny vlogg från nagelutbildningen. Jag har lagt ut 2 såna här vloggar tidigare, så gå in och kolla på dem om du har missat dem. Om du inte har sett de tidigare videorna så är den här videon också reklam i samarbete med Semilac Academy, vilket är då där jag går min nagelutbildning. Och det här är en utbildning som varar i 1 månad och sen efter blir man nagelterapeut. Och jag har hållit på så mycket med naglar på YouTube och så, men jag har inte varit utbildad, så jag tycker att det är jättekul nu att jag utbildar mig så att jag vet mer vad jag gör. Så nu i vloggen ska jag alltså visa er den 3:e veckan på utbildningen. I veckan testar vi massa olika tekniker och filar olika former på naglarna. Sen också hörni, i den här videon så intervjuar jag min lärare på skolan, bland annat med frågor som ni har skrivit in. Så om ni vill se det så är det i slutet av vloggen. Om ni har fler frågor så skriv dem i kommentarerna, så kan vi antingen göra en till sån här liten frågestund, eller så kan jag bara svara på era frågor. Men nu hoppar vi in i vloggen. Hej hörni och välkomna till en ny vlogg från nagelutbildningen. Jag är på väg till bilen nu och alltså vädret, oh my god. Det är inte ens så fint, men det är inte svinkallt och det är lite sol. I'm so happy. Det är fan inte kallt alltså, det är helt sjukt. Men ja, nu ska vi åka till nagelutbildningen. Första dagen på 3:e veckan. Det ser ju helt normalt ut med en hand som sticker upp i väskan också. Let's go. Nageln, så tittar vi att den stämmer mot superballen eller fria nagelkanten. Så limmar vi. Ungefär 10 sekunder, sen kan jag lätta lite på greppet och se att jag inte har någon luft. Den är rak och jag kan möta upp med hela och ner mot sidoballen mot mitten och tillbaka andra sidan. Eller hur, jag kan ta ana vad jag har tagit in, jag har en jämn linje, luffra ordentligt. Och jämnt arbete, då kommer färgen lägga sig så fin. Men är det ojämnt, då är det hopplöst. Det går ju inte. Vill jag ha liksom liten touch kanske bara där. Kan jag släppa ner en liten bit där. Ta bort den där. Jag gillar ju inte mycket sånt här, men bara för att visa. Och, jag får ta en halvtimme max den dagen. Om allmån. Ja, nu måste ni. Thank you.
då är det många som kan vara lite på gränsen. Den här gjorde vi på 30 minuter. Det blev bra. Alltså det är soligt ute och det är jättevarmt. Så jag och en tjej från utbildningen ska sitta ute och äta. Så nice. Nu ska vi öva på varandra, så jag ska få en liten manikyr här. Nu är vi klara. Visst blev de fina? I love them. Dock så råkade jag ge Gia min vänsterhand. Så jag får göra naglarna själv på högerhanden. Det var ju smart. Men. Hej hörni och god morgon. Det är faktiskt andra dagen nu. Jag, efter utbildningen så gjorde jag lite ärenden. Så jag också köpte 2 tvättkorgar och så åkte jag och köpte lite tyg så att jag kan sy om dem lite. Och sen så glömde jag kameran i bilen över natten. Men jag fick en kommentar att någon skulle tycka det var roligt om jag gjorde lite mer såna här, ja men så här mer vloggigt, att jag visar vad jag gör liksom efter och pratar lite mer och sådär. Så det kan jag absolut testa att göra. Jag trodde inte att det var lika intressant, men ja, det kan jag göra. Nu är det i alla fall dags att åka till utbildningen igen och det är så fint väder idag igen. Alltså kolla, det är så fint. Jag tror det kommer regna typ resten av veckan, så man får ju njuta medan det här varar. Men okej, nu har jag lite småbråttom, så let's go. Det är så nice för det finns en parkering här som man får stå gratis hela dagen. Det är inte alltid det finns plats där, så ibland får man gå och flytta på bilen emellan, som jag har gjort några gånger. Men idag fanns det plats, så det är nice.
brukar titta remover, knuffa tillbaka nagelbanden och verkligen brukar vilja forma den. Lite så. Och ibland fäster jag den här nere om den pekar uppåt. Då kan man fästa den nere. Inte går uppåt för mycket. Och sen så jobbar jag med min pensel på sidan och går från sidan ner där och drar en rak linje och tar med mig geléet lugnt och fint till andra sidan. Matar lite mer på sidovallen där och så tar jag med mig geléen hela vägen ut där. Kanske den blir jättelång. Men vi ska ju fila, mycket kommer ju försvinna. Bara toucha lite smått. Så fort ni touchar stort, då blir det bara större problematik av det hela. Och ganska fort går jag direkt och kollar på. Nu ska vi lära oss en påfyllning här från Siva. Alla här, det är lättare för mig att komma ut. Jag filar ner mot slappet. Går det bra? Ja. Kanske ömmar där för det är med sommar. Vi ska se om det blir någon smid annat. Okej, här har vi slutresultatet för dagens naglar. Det här är en almondform och jag brukar inte göra det, så det var jättesvårt. Men jag blev ändå ganska nöjd. Kolla vad fint väder det är fortfarande. Man blir ju så glad. Så glad, så glad.
Dag 2 på vecka 3 är avklarad och jag ska börja åka hem alldeles strax. Men jag tänkte prata med er lite bara eftersom vissa av er gillade det i alla fall. Men så idag så började vi att öva på stilettoform som ni såg. Och hon visade ju hur man ska fila och hon är väldigt noggrann med att det ska liksom bli exakt rätt filat, vilket är jättebra. Ja, så vi fick göra en varsin stilettoform och sen efter lunch så fick jag göra då påfyllning på min kompis på skolan. Jag blev helt okej nöjd, alltså det såg jättebra ut när jag hade filat, men sen när jag la på färgen så var det lite så här, ja, bumps och grejer som jag var lite för lat för att fila bort. Men det skulle man ju ha gjort egentligen. Men ja, jag blev helt okej nöjd. Det är ju lite läskigt att använda elfil på en annan person, för man liksom känner ju inte när det gör ont på dem eller så. Men hon sa att det inte gjorde ont alls, så det är jättebra. Men man är bara lite så här försiktig. Men alltså, nu måste jag åka hem för det är så varmt i den här bilen. Idag så är det ju då fint väder, idag igen. Och idag känner jag av pollen pretty bad. Jag har nyst mycket under dagen och jag var jättesnorig, och det är jättejobbigt att sitta och kolla ner och göra naglar hela tiden när man är snorig. Så jag fick gå och snyta mig en hel del. Men ja, jag vet ju att det blir så för mig när det blir sommar, så ja, yeah, det är pollen. Men ja, nu åker vi hem för jag har svettats ihjäl. Bye! Nej men alltså, vad är det här för väder? Det är ju helt sjukt. Jag tänkte att jag ska filma när jag går in så ni får se Prins reaktion, för han är så gullig. Hej! Sötisar! Hej gubben! Hej Signus! Hej! Ja, du är så söt! Hej gubben! Och Julot! Hej! Hej! Sötnus! Är klockan, gud, jag tror den är typ så här 7:30 någonting. Jag har precis ätit middag och jag ska faktiskt sätta mig och läsa lite i papperna vi har fått. Här har vi papperna och det här är ju liksom mer praktiska grejer, men här har vi också en hel bok liksom med information, och jag tror att det är sånt som kommer komma på provet. Sen så fick vi också lite papper om så här nagelsjukdomar och hudens uppbyggnad och allting. Så jag ska sitta och läsa igenom lite så att jag kanske är redo för provet sen. Hej! När man lägger sig till rätta så kommer han och hoppar upp och myser med en. Babi! God morgon på er! Det är fint väder idag igen. Jag måste säga det varje dag det är det, för jag blir så glad. Nu sitter jag och äter lite frukost. Ni ska se här. Fil och flingor. Nu ser det ganska hemskt ut. Jag var mitt uppe i och blandade ihop dem. Och så kollar jag på Ben Mitkus video. Oop. Där. Så, nu är vi på väg till bilen. Men alltså hörni, vad är det med mig och tider nu för tiden? Alltså förut så var jag liksom tidig till allting. Jag kunde typ inte komma sent. Och nu är det som att jag har blivit värsta tidsoptimisten. Och bara, jo men jag har tid. Alltså det spelar ingen roll när jag går upp. Spelar, ja, inget spelar någon roll. Jag blir alltid stressig på slutet, vad man säger. Nu ska jag komma ihåg vart bilen står också. Och det är alltid spännande att se om jag kommer ihåg det. Sen hörni, igår så gjorde ju jag naglarna på Gia, som är min bordskompis kan man väl säga. Och det var en nagel som blev lite bucklig. Men som jag var så här, jag såg det när vi la på färgen och jag var typ så här, jag orkar inte. Ja, alltså jag såg att den blev lite bucklig när jag la på färgen, men jag typ orkade inte fixa det. Och alltså igår kväll, jag bara låg och så här ville göra om hela den nageln, för jag bara var så irriterad på att den inte blev helt perfekt.
Jag låg och bara såhär, jag vill bara göra ett nytt set som bara blir helt perfekt. Yeah. I have a problem now. Men okej, vi skulle vara i tid idag, så nu åker vi. Jag är typ 3 minuter innan jag brukar åka. Jag kan visa också här i alla färger jag har pratat om. Man kan välja mellan när man jobbar här. Här har vi glitter och grejer man kan testa med. Mallar. Nu känner ni igen lite produkterna. Vi har pratat om dem i början. Då hade det blivit så svårt att relatera till vad det var. Och det är de här tipparna. Användningsdel ska täcka minimum 1/3. Och det, 1/3 det är ungefär på ballerina på mig, punkterna som man måste tänka på. Den rätta metoden av limning av tips. Det viktigaste vid limningen av tips, det får inte finnas luft under tippen alls. Det är absolut, nu har jag godkänt liten för det är då molekylerna dras ihop av energi från lampan. Så kommer de här molekylerna svetsas ihop. Dras ihop och bilda en linkedja. De här naglarna har jag nu gjort på 1,5 timme. Oj, sorry. Vi hade egentligen 1 timme på oss, men det blev 1,5 ändå. Väldigt svårt att hinna med. Men ja. Okej, klockan är 2 och vi fick göra resten hemifrån nu. Också för att det är så fint väder så kan vi vara ute lite. Och jag vill ju verkligen utnyttja vädret och vara ute lite. Och så tänker jag att jag ska göra min andra hand hemma på mig själv sen, även fast det är höger. Men ja, det är verkligen jättefint väder. Det stod att det var typ 22 grader nu. Men idag så hade vi lite teori på morgonen. Och sen efter det så fick vi göra 4 fingrar med olika form. Så att vi bara övade på alla former. Och ja... Vi skulle egentligen, hon sa såhär, ni har 1 timme på er att göra det här. Jag stressade och det tog 1,5 timme. Så tid är typ det jobbigaste för mig. Jag måste öva på att bli snabbare. För inför slutprovet så har man ju också en tidsgräns för att klara det. Och det måste jag öva på hemma. Oh my gosh, det är så varmt. So let's go home now. Nu ska vi ut på en liten picknick för att det är så fint väder. Vi har till och med gjort pizza som vi har tagit med. Eller ja, Ola har gjort pizza. Jag har inte gjort pizza. Men om vi ska sätta oss någonstans i solen och bara mysa lite, äta pizza. Och Prince är med. Woo! Look at him go. Kolla hur mysigt inte det här då. Hi boo! Vi är med Fanta, vi är med vin. Här har vi pizza och Prince ligger där borta i skuggan. Oh, look at that one. Den är fortfarande varm också. Jajamän. Hej hörni. Igår efter vi var på picknicken så glömde jag att filma någon mer. Men jag gjorde faktiskt naglar på den här handen. Och det här är min fel hand. Det är liksom min högerhand och jag är högerhänt. Så det tog lång tid. Och det var lite, ja men, jobbigt. Jag tycker det är jättesvårt att speciellt så här, fila den handen. För man typ ser inte vad man gör. Men jag la inte färg. För jag tänkte att jag ska visa Siba-naglarna innan jag lägger färg. Så att också var det jättesent så jag hann inte lägga färg. Men det är ändå bra att hon kollar på dem innan man lägger färg. Så man vet om man kan göra någon form bättre eller så. Men nu bär det av till skolan igen.
Alltså det här har hänt förut och det är så irriterande att det står liksom en stor bil mitt liksom i vägen och den kommer inte flytta på sig för att jag behöver åka dit. Så då får jag åka liksom runt och det tar bara längre tid och jag kommer komma sent. Men whatever, nu åker vi runt istället. Här är naglarna jag gjorde igår. Jag satt jättelänge med dem. De ser helt okej ut. Och det är nagelanatomi och den är jätteviktigt. Det här är våran profession. Allt annat brukar liksom ta lätt. Men just det här ska vi kunna bättre än något annat. Vi kan, när vi filar så får vi upp den. Och då kan vi klippa. Egentligen finns det inte, alltså vi klipper det på. Finns det inget behov och klipper det inte, då räcker det med nagelbandsfixen. Och så ser man. Kommer det in en kund och är extremt nagelbitare, då kanske inte en tejp går att sätta. Och det går inte om alla heller, för det är väldigt nedbitande. Det finns ingen nagel i princip nästan. Och jag kan inte sätta en tejp på det där och jag kan inte mala på det där heller. Och då gör vi någonting som heter fodra nageln. Nu ska vi lära oss lyxmanikyr. Jag börjar alltid då med att ta bort eventuellt material. Pekfinger, tumme håller stadigt och jobbar väldigt lätt på handen. Klippa tillbaka nagelbanden. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och sen så kan vi skrapa lite. Nu är det ju inte någon uttalande utväxt så det blir ganska svårt att skrapa där. Och längs ner. Och längs ner. Och sen så kan jag välja och mata ner. Jag håller stadigt och jag har låst mitt finger där. Ja, sen. Är du med en stäng och så? Okej, då sitter jag här med vår lärare, Siva. Vill du presentera dig själv? Ja, jag heter Siva Maria och jag är lärare och jobbar med Semilac-märket. Jag är auktoriserad lärare, vilket innebär att jag är safe-godkänd och har jobbat i många år med yrket. Och ja, jag lade upp till dig vad du vill fråga mig, vad du är nyfiken på. Yes, ni har ju ställt lite frågor så jag kommer ta upp några av dem. Vad är det här för utbildning? Kan du bara beskriva lite? Det är en nagelterapeututbildning och den är på 4 veckor och det är en auktoriserad utbildning så vi måste följa en viss timplan som Safe har liksom sagt att vi ska för att få med anatomin på nageln, sjukdomar, hygien, produktkännedom, klippteknik, malning, applicering så det är en ganska stor kurs. Det pågår ungefär 4 timmar, 4 veckor. Vi varvar mellan teori och praktik. Hur gammal måste man vara för att gå utbildningen? Vi har sagt att man kan vara 16 år hos oss. För vi har många som har hoppat ut
av gymnasiet. Men självklart med en målsmans godkännande då, så går det väldigt bra. Mm. Men ja, inte under 16 år. Nej, annars 18. Ja, precis. Mm. Ja. Okej, varför ska man gå en utbildning när man kan göra naglar utan också? Ja, men nu jobbar vi med härplaster och man måste veta produktkännedom och man måste kunna appliceringen. Och man måste vara diplomerad för att jobba med de här produkterna. Man kan lacka och fila, men så fort man kommer till härplaster som ska härdas så måste man ha en utbildning för att veta hur man jobbar med de produkterna. Hur de förvaras, hur de appliceras. Man måste kunna själva liksom härningsprocessen, allting som tillhör. Plus att man måste också få en härplastkurs. För att få jobba med yrket, och det får man när man går hos oss. Så man får härplastutbildningen som gäller för fönsar och naglar också. Mm. Vad kostar utbildningen? Utbildningen kostar 27 000 kronor inklusive moms. Och då får man också med ett startkit av värde 7 000 för den här. Mm. Så får man med två lampor som vi lagt, man får med elfilen, man får med filar, geléer, bas, lite färger. Ett grundpaket som är väldigt generöst tycker jag. Mm. Och en träningshand. Och det paketet har vi sagt att man kan ha med sig hem. Och på utbildningen, under utbildningstiden, så jobbar vi med salongens produkter. För att jag tycker att har man liksom sparat ihop och det är ganska dyrt och så tycker jag att ni ska få ha era produkter hemma när ni startar. Att ni kan jobba med dem. Annars går de åt också. Mm. Jag kommer visa upp själva vad man får med i startkitet också i en senare video. Men jag tycker det är jättebra också, för man kan ju testa massa olika färger här och liksom se vilka man gillar, och då kan man ju bestämma och köpa dem senare. Så det är jättebra att man kan använda produkterna här. Ja, precis, och få en smak på saker. Vi är återförsäljare, så vi har ju allting på plats då. Mm. Och under utbildningstiden så har ni också rabatt på saker ni handlar. Mm. Kommer man kunna köpa produkter från Rec och Lily Nails efter utbildningen? Ja, det blir en Facebook-känd utbildning. Mm. Det är några andra märken som också ingår där, va? Ja, vi har Bling, vi har Review, Light Elegance, Lily Nails, Scratch. Det är några som jag inte kommer på så i huvudet. Ja. Många vill att jag ska testa akryl, men vad tycker du om akryl? Mm, jag vet ju vad jag tycker om akryl. Ja. Jag tycker att akryl är väldigt fint när man kan skapa fin apex, C-form. Långa, fina naglar, absolut. Jag har jobbat själv med akryl i många år. Men jag tycker inte den är lika skonsam som gelén. Jag tycker när vi har bättre produkter, och vi är nu 2021, så ska vi kunna välja vänligare produkter. Både för mig som inhalerar produkter och både för kundens naglar. Så med all respekt så är jag en gelé-tjej. Och varför ska man inte köpa produkter från Wish och eBay och sådana sidor? Alltså jag har sagt att det ska vara EU-godkänt och de ska ha en säkerhetsdatabas, en safety data sheet. Det ska vara produkter som är fri från cancerframkallande ämnen. Och handlar vi från sidor som vi inte vet var de kommer ifrån, då finns det risk att vi får produkter som är allergiframkallande och inte så vänliga för nageln. Jag kan tycka att om man vill köpa kringskrams, stripes och glitter och så kanske man kan testa på en färdig nagel, fine. Men inte lim och geléer och primers och base och allt det här, nej. För då vet vi inte vad vi får för produkter. Mm. Och sen var det en fråga till mig med vad det är roligaste med utbildningen. Och då tycker jag att så här, det är liksom man får små tips hela tiden på hur man kan göra det liksom enklast och hur det blir finast. Och det är liksom sånt man inte lär sig när man bara testar hemma. Liksom. Och du har ju lång erfarenhet, så du har ju kommit på den egna små liksom, ja, knep längs exakt, vägen. Exakt, att man får dela med. Och vad jag tycker är roligt med utbildningarna, det är att se er utveckling från dag till dag, så händer det ju hela tiden saker. Jag tycker det är jättekul när jag ser liksom hur ni tar till er och jag ser att ni ser visionen och ni skapar. Och för varje dag så har jag sett när ni har gjort naglar att det har hänt hela tiden saker. Mm. Och nu är ni inne på er tredje vecka och ni gör väldigt fina naglar med sidovallarna. Apex har ju tjatat så mycket stress på den. Mm. Så nu har ni det i er och verkligen tagit till er det.
Mm. Och jag tycker det är kul sen att följa er karriär så att det blir stolt när ni skapar fina naglar. Mm. Det är en ja. Ni är jättebra på att reposta saker på ja, Instagram också. Vi är väldigt aktiva på Instagram och verkligen lyfter fram hela tiden våra tjejer. Mm. Men det var alla frågor. Ja, men du kommer nå frågor när du vill. Ja, om ni har några mer frågor så ställ dem så kanske vi kan ta en till frågestund. Precis, det blir jättekul. Ha det så gott nu och välkomna till oss på Femilag. Hej. Nu är jag i bilen igen som ni ser och nu är då tredje veckan slut. Det är fredag. Alltså, wow. En vecka kvar på utbildningen och på tisdag så har vi vårt teoretiska prov. Så jag måste öva lite i helgen. Men hon gick igenom vad vi behövde kunna idag. Så det är ganska så här klart vad vi behöver kunna i alla fall. Men nu ska jag åka hem och vi har inte så mycket planer för ikväll. Bara hem och ta det lugnt, mysa och kolla film kanske. Men nu åker jag hem då. Så hörni, nu är den här vloggen klar. Jag har till och med redigerat den. Och i slutet av vloggen, men jag glömde filma, så gjorde jag klart den här handen. Och jag ska visa er lite resultat. Det är ganska skillnad på de här två. En använde jag vitt under och en använde jag bara liksom färgerna. Eller jag gjorde inte den här, det var ju Gia som gjorde den. Men ja, de ser lite olika ut. Mest i vissa ljus ser de olika ut. Det var lite jobbigt att göra med vänsterhanden nu när jag liksom har blivit bättre på att göra gelénaglar. För du vill ju göra dem perfekt. Och sen nu i efterhand så är jag lite så här: det där är inte perfekt, det där är inte perfekt. Jag är så inne i det här nu, alltså jag vill bara göra naglar hela tiden. Men nu måste jag börja plugga inför teoriprovet. För det är ju på tisdag teoriprovet är. Och hon har gått igenom väldigt mycket vad vi ska kunna. Så det känns liksom tryggt, man behöver bara liksom öva in det. Så det är inte någonting ni behöver vara rädda för om ni går utbildningen. Hon liksom pratar ju om allt som är viktigt, så ja, man har hört det flera gånger. De här videorna blev jättelånga, jag hoppas att det är okej för er. Säg gärna vad ni tycker om det. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon, jag uppskattar det verkligen. Vi ses igen i nästa video och tills dess får du gärna börja prenumerera på kanalen, tryck på ringklockan så att du inte missar någonting. Och ja, vi ses i nästa video helt enkelt.